Så där, då har jag en skalär som jag ska multiplicera med de här båda vektorerna. och Sen ska jag addera de här båda vektorerna. åt. Så Jag skriver det här då i koordinatform först. 2 u var 3,2 adderat med då 3 parentes 4,6. Då tar jag och multiplicerar med den här konstanten. Då den här skalären. Och det jag gör då det är att jag helt enkelt tar och multiplicerar 2 med 3 och får 6. Multiplicerar med 2 med 2 och får 4. Och så gör jag likadant med trean. Jag får 3 multiplicerat med 4, det är 12 komma 3 multiplicerat med 6, det är 18. Och Sen så har jag två stycken vektorer som jag adderar. 6 adderat med 12 det är 18. 4 adderat med 18 det är 22. Så där har jag svaret.